Jag ska beräkna 10 gånger 12,5 och om man tar 10 och multiplicerat med 12,5 så får man svaret 125. Och Det man kan tänka på då är att om man gör den här faktorn 10 gånger mindre, som jag skriver 1 där istället för 10, så får man samma resultat om man gör den här 10 gånger större, alltså flyttar decimalkommat ett steg till höger. Så jag får 1 gånger 125 som är detsamma som 125.